Boxer 350 BM traktor. Den var framröst av svenska folket som 1900-talets traktor. Och det förstår jag på många sätt. Den har mycket för sin tid. Det är vanligt att man har skyddshytt på dem. De kom ut 1959. Och den har en trecylinder diesel på 3,8 liter. Och de första var 52 hästar din, men på en år senare var de 56 hästar din i max. Max har varit 1800 och 50 hästar din vid normalt arbetsvarv 1500. Den har 10 växlar fram och 2 bak, genom 5 växlar bak plus och gånger hög och låg och plus hög och låg. Så det blir 10 växlar fram, 2 bak. Helt oberoende kraftuttag. Diffspärr. Och styrbromsar. Och den har bra kompromiss mellan bra segdragning och mycket effekt. Man kör bra med 3 skärm på en sån där traktor. Och riktpris är standard runt 60. Eller 61, jag vet den här boken gjorde den någonstans. Då kostar den 17 950 standard. Och mina föräldrar och min farbror med familj, de köpte en ny boxe 61. Och den kostade 21 000 då. 1961 med den utrustning de hade. Och då var det med kraftuttag och skyddshytt. Men den hade bara vanlig hydral. Teratrol kunde man få som tillval.